Varmt välkomna tillbaka till Italien och program nummer 4 av Destination Europa. Den här gången så är det hipstermatchernas stora hipstermatch, Derby della Lanterna, matchen Genoa-Sampdoria som gäller på ett fullsatt Luigi Ferraris. Vi landade här i Milano redan idag, fredag. Den matchen spelas imorgon. Redan ikväll är det dock Juventus mot Milan på Juventus Stadium, lite längre bort här. Vi tänkte faktiskt ta en avstickare dit ikväll och till vår hjälp så har vi plockat ut ett ordentligt vrålåk som ska ta oss från Milano till Turin, vidare mot Genoa och sen tillbaka till Milano. Så spänn fast säkerhetsbältena för nu drar vi! Hur kör man automat alltså? Eller manuell menar jag? Handbromsen. Ja just det, handbromsen. Att besöka Turin och matchen Juventus-Milan var inte bara en spontan avstickare. Vi hade också bokat ett möte med en av Europas främsta fotbollsjournalister, Tancredi Palmeri, som skulle hjälpa oss att sätta ord på vår huvudmatch Genoa-Sampdoria. Hur stor är den egentligen? Vad betyder den för folket i staden? Och går den verkligen att jämföra med El Clasico? Well, actually, I have to tell you, Genoa-Sampdoria, it is a game that doesn't feel any inferiority towards any other game. And I'm not only talking about Juventus-Milan. You can take even bigger ones. You can take even something in England. You can take even the Clasico. And I'm not exaggerating, not because it's an Italian game. The thing is that, for example, between Juventus and Milan, the rivalry, it's more on a football side, but it's pretty chill between fans and between the others. It's nothing like Inter and Juventus, where it is actually very huge, very tense. But at the same time, even if you take the one between Inter and Juventus, still not on the same as Genoa and Sampdoria. I have to tell you, you will have the luck to be there, okay? Genoa and Sampdoria, one of the four big derbies, Torino-Juventus, Inter-Milan, Lazio-Roma and Derby della Lanterna. Inter-Milan definitely is the one with more history, where you feel the legend. Lazio-Roma is the most tense. The tension you feel in the city, it's something you don't experience in the others. But Genoa-Sampdoria is probably the funniest. You feel the fun of the event. I'm not saying that the others are not fun, but there you feel the legend, there you feel the tension. At Genoa-Sampdoria, you feel the fun of the event. Maybe it is also helped by the stadium that you will see, but in a whatever game the Genoa-Sampdoria are playing, you really feel like you are on the pitch and it's tiny, even if it is 40,000 people. Maybe because of the choreography display that are coming from the Genoani, from the Sampdoriani, which are probably the most creative that there are in Italy, because Lazio, Roma, Inter, they do fantastic display, but at Genoa-Sampdoria they always create something also that got some theatrical effect, moving from one stand to the other. It's really like theater, theater of football. But it is the fun, it is exactly about the fun. And in the city there is a huge rivalry. But for example, there is anyway this enjoying spirit that is not exactly present in the other parts. For example, Inter and Milan, there is a huge respect in the last 20 years. No clashes, no event, everybody can go with a scarf just anywhere, nobody will touch you. But it's not exactly the party of the city, because Milan is a European city, but Genoa-Sampdoria, it is like the birthday of the city. And that's what I also wanted to ask you, because we talked, we were at the Inter-Roma game, and there we talked with Tony Lagana, who told us that in recent time, back in the history, it was some huge clashes between Milan and Inter fans, but nowadays they have like a pact, like you told us, like it's more a friendly atmosphere. How is it between Genoa and Sampdoria? Is there any tension between the ultras or clashes or? See, even there, with no need of a pact, there is, by the way, it's a long time pact, this one Inter Milan, it's 30 years ago, but with no need of a pact, there has always been, anyway, in the rivalry, respect. I mean, obviously,
don't expect that the hardest fans of Genoa and Sampdoria go hugging together to the stadium. No, that would be too much and would be even wouldn't make any sense. But at the same time, as I said, it's part of the city. You have to think about that. In Genoa, there aren't so many things happening on which there is the attention from the whole country, you know? Mm. While in Rome, you do have also other events. So, again, it's like the twice in a year party of the city. Ja, nu blev man ju knappast mindre laddad på Derby della Lanterna. Innan det var dags för den matchen skulle vi genomlida lite modern disco och en klassisk Juventus-seger. Det var väl ingen som blev särskilt förvånad när Juventus slog Milan på en tveksamt dömd straff i den 95:e minuten. Vi lägger dock den matchen bakom oss. Nu har vi tagit oss till vackra Genoa. Vi har tagit oss upp i stadens mest kända landmärke, Fyren. På italienska heter det Lanternan och det är den som har gett namn till det glödheta derbyt Genoa mot Sampdoria. Staden Genoa, en oslipad diamant i norra Italien. Med sin stora hamn har man sedan medeltiden varit en av de viktigaste handelsstäderna och landmärket som vi nyss besökte, världens äldsta fungerande fyr, står som stolt symbol för detta. Något som många dock inte vet är att även världens mest populära par byxor har fått sitt namn från den här staden. Sjömän från Genoa fick nämligen smeknamnet Jeans när de var på besök i USA. Och det sägs att de amerikanska grundarna använde sjömännens byxor som inspiration och därför även namngav guldgrävarbyxan efter dessa sjömän. Så jag visste ju att jag skulle gilla den här stan från början i och med att det är en kuststad. Jag har ju svårt för kuststäder, jag är svag där. Men den har ju någonting mer, den har en puls, liksom ett go. Något genuint över sig som de städerna vi har besökt hittills saknar. Ser mig ännu mer fram emot matchen. I stadens centrum märkte man dock inte av några derbynerver. Knappt ens att det skulle spelas fotboll samma kväll. Så vi tog oss istället mot arenaområdet trots att det var över 6 timmar kvar till avspark. Där möttes vi av något helt annat. De båda Genoa-klubbarna har vunnit fler ligatitlar än Roma, Lazio, Napoli och Fiorentina. Tillsammans. Genoa, Italiens äldsta fotbollsklubb med 9 ligatitlar i bagaget. Mot Sampdoria, Italiens yngsta, med bara 1 ligatitel. Trots detta är det lillebror Samp som har plusstatistik i detta derby. Genoa, Napoli, vänner för alltid. Gott så. Man måste ju hylla Italiens äldsta gemellaggio som det heter. Alltså vänskap mellan de två fanskarorna.
Nu är vi borta vid Genoa-sidan och det är ganska mycket lugnare här borta. De har ett par barer som de smyger in på snarare än en liten bargata som det var borta hos Sam. Jag tänkte vi drar in och tar en bira. Efter att Sampdoria grundades 1946 genom sammanslagningen av Sampiero Darinese och Andrea Doria bar den nystartade klubben Andrea Dorias emblem. För Andrea Doria hade ju burit Georgskorset, ni vet, det röda korset mot vit bakgrund som bland annat pryder den engelska flaggan. Det är nämligen så att Georgskorset är starkt förknippat med staden Genoa och har varit symbol för staden i hundratalet år. Så ända sedan Sampdoria grundades har de faktiskt burit Georgskorset på matchtröjan. Men för att prata om Sampdorias klubbmärke så måste vi berätta berättelsen om Il Bacciccia. Ni vet, den piprökande, skäggprydde, hattbärande mannen i silhuett som pryder Sampdorias emblem. Il Bacciccia är nämligen dialektalt för Johannes döparen. Och vad har Johannes döparen med Genoa att göra? Jo, han är stadens skyddshelgon. Men hur kommer det då sig att Sampdorias klubbmärke inte föreställer den religiösa huvudpersonen själv? Jo, det föreställer ju en seglare och detta på grund av att Genoa är Italiens största hamn. Bacciccian har alltså länge varit en symbol för Sampdoria. Men det var först säsongen 1980-1981 som klubbmärket kom upp på matchtröjan. Och sedan dess har det varit med varje år, men det har alternerat position. Ibland har det suttit på bröstkorgen och ibland har det till och med suttit på vänster arm. Klubbmärket är inte helt okontroversiellt heller. För 2009 anmäldes Il Bacciccia av en italiensk antitobaksgrupp som tyckte att Sampdoria var ett dåligt föredöme för de italienska barnen. Klubbens dåvarande ägare Riccardo Garone garvade enkelt bort kritiken och tyckte det var skitsnack. Precis som lokal- och ärkerivalen Sampdoria är Genoa Cricket and Football Club, som klubben faktiskt heter, starkt förankrad i den genuesiska folksjälen. Genoa grundades 1893 av engelsmän för just engelsmän. Italienare var alltså inte välkomna överhuvudtaget. Och med detta som bakgrund var det inte särskilt konstigt att klubben till en början spelade i det engelska landslagets färger. Rött och vitt. Med åren lyckades detta förstås upp, men Georgskorset syns faktiskt än idag i Genoas klubbmärke. Emblemets ursprung ska dock inte misstolkas. För även om det pryder den engelska flaggan återfinns det i Genoas stadsvapen. Och i stadsvapnet flankeras det av två gripar. Och just därför kallas också Genoa, klubben alltså, för Il Grifone, gripen. Och då talar vi inte om SAS 39 gripen, utan om det mytologiska djur som är en korsning mellan ett lejon och en örn. Och inom heraldiken så symboliserar gripen vaksamhet, snabbhet och styrka. Om det var någon stämning utanför Luigi Ferraris? Jo, det kan man lugnt säga att det var. Med 3 timmar kvar till avspark var festen i full blom. Och nu förstod jag verkligen vad Tancredi Palmeri menade när han kallade det för Party of the City. Satan vad de kör. Flög nu sig en raket. Och det sväller smällare hela tiden. Det bränns bengaler hela tiden. Yeah.
upplevelse. Vilken upplevelse. Fotbollsmässigt det sämsta hittills, utan tvekan. Det är ändå ett lag som krigar för överlevnad mot ett lag på den undre halvan i italienska Serie A. Men stämningsmässigt, i särklass det bästa vi har varit på hittills. Vilket tryck. Gradinata Nord mot Gradinata Sud. Sampdoria vinner till slut med 1-0. Och jag hoppas ni hör, för de trummar på fortfarande. Genoa är ju mitt gäng. Det tar ju emot att säga, men som de har pumpat in den här segern. Vilken match. Får ni chansen att åka hit, gör det. Det här är världsklass.